Bulma är nog lite grann av det nya svarta på ramverkssidan. och Jag tänkte göra ett litet exempel på visa att hur man arbetar med Bulma helt enkelt för att göra en sida. Jag kommer att göra en sida som innehåller en toppbar med navigation. Under där kommer det att finnas tre stycken kards. Under kardsen med bild naturligtvis så kommer det att finnas en sektion med lite text och under den sektionen kommer det att finnas äh, <coughs> två kolumner liksom och den ena kolumnen innehåller en bild och den andra kolumnen innehåller lite text. Så ett litet exempel på <coughs> hur en webbsida kan tänka sig ut och för att realisera den här webbsidan så använder vi i det här fallet Bulma. När jag använder mig. <skratt> <skratt> När jag använder mig utav Bulma så kan jag antingen gå till Bulmas hemsida och ladda ner lite CSS eller länka till en CDN. Men eftersom vi har lärt oss NPM så är det klart smidigare för oss som webbutvecklare att använda oss av NPM som är ett gigantiskt programvarubibliotek med länkar till allt möjligt helt enkelt. Enkelt. Jag har uppe dokumentationen för Bulma genom att klicka på Docs. Jag återvänder till Docs om en liten stund. Men det vi vill göra först är att i Visual Studio Code, Terminal, New Terminal. Sådär. Som du ser så har jag en mapp som heter Ramverk och i den där mappen men hade jag då tänkt att göra mitt projekt. Jag börjar med att skriva npm V. För att helt enkelt ta reda på vilken version av npm är det som jag använder och kanske ännu mer intressant. Använder jag npm? Har jag NPM installerat? Om det i ditt fall står command not found eller liknande så installera Node.js först så för att du får tillgång till NPM. Men jag har npm, så jag säger npm Install, Bulma. Sådär och trycker Enter. Vi håller koll på vad som händer i mappen ute till vänster och här ser vi att jag har då fått lite saker. Jag har fått en Known Modules innehållande Bulma, innehållande SAS-filer. Och det som jag kanske är mest intresserad av just nu i alla fall, CCS till Bulma. Så vi tar och skapar oss en ny fil som heter index.html och i den filen ska vi då göra saker och ting som har med den här hemsidan att göra. Jag kan stänga ner den där också. Skapar oss en ny hemsida med utropstecken i Visual Studio Code. Vi döper den här sidan till Bulma. Test. Och nu behöver jag CSS-filen och eftersom jag har använt NPM för att installera Bulma så behöver jag helt sonika bara ta mig till Node Modules, Bulma, CSS och jag laddar in den minifierade versionen av Bulmas CSS. Till skillnad från många andra ramverk är Bulma ett enbart CSS-ramverk. Den löser allting med det som många andra ramverk löser med JavaScript. Löser istället Bulma med ren CSS istället. Så Bulma är ett rent CSS-ramverk och det är trevligt. Speciellt trevligt att inte behöva skriva det där skriptordet om du frågar mig. Men så. Nu undrar jag hur ska jag börja med det här? Så vi tar och hoppar iväg till dokumentationen. Jag ser att dokumentationen i det här fallet ser ut ungefär som vi är vana vid. Här finns även lite genvägar till olika delar av dokumentationen. Jag kan exempelvis tänka att jag vill ha någon form av container till att börja med. Så under layout hittar vi mycket riktigt en container. Så här kommer då dokumentationen om hur just container fungerar. Jag kan alltid hovra över vänstersidan på skärmen för att få upp liksom texten jag är van vid. Jag kan till och med zooma in lite grann här. Så genom att hovra över punkterna här borta så får jag upp dokumentationen igen. Så. Jag vill ha en container och helt enkelt så verkar den heta just container den som jag vill ha. Så för att inte behöva skriva massa rader så kan jag väl helt enkelt bara ta och kopiera den där biten. Hoppa till webbläsaren och klistra in det och ta bort de här sakerna som jag egentligen inte ville ha. Så där, nu har vi oss en liten container så varför inte ta och sätta igång från början och ta och få in en navbar. Så vi hoppar tillbaka till dokumentationen under Components så hittar vi nämligen just en navbar och eh, här kan du läsa hur navbar funkar och så vidare. Här finns dessutom en eh, Basic eh, Exempel på hur en Navbar skulle kunna tänkas funka finns flera stycken olika som vi kan använda oss av. Låt oss säga att jag gillar utseendet på den första så jag kopierar helt enkelt den där och klistrar in på min sida. Sparar det där och eh, där borde vi vara. Det är bra att hålla koll på var man har börjat och slutat och klistra in saker och ting. Vi kan väl ta och hoppa till min webbläsare och köra en liten koll på index.ml-filen som är den index.ml som jag håller på att skriva i. Okej, okay, jag kanske inte vill ha Bulmas logga utan kanske eventuellt min logga. Men här har vi i alla fall en hedderbar som vi definitivt kan fortsätta att jobba på. Så där. Nu vill jag ha tre stycken cards under det här. så alltså. Vi hoppar tillbaka till dokumentationen. Här finns massvis med saker. Columns finns det. Jättebra. Det var ju precis det jag ville ha. Columns Basic. Vad har vi där för något? Jajamensan. Här har vi några kolumner. Man använder tydligen ordet columns och sedan kolumn för varje. Och det blir ju bra. Lite fler kolumner än jag ville ha men vi kan väl ta bort en. Copy på den där. Och på min sida, paste på den där. Här har vi en kolumn för mycket så jag tar bort en kolumn. Och sparar det där. Så, hoppar till webbsidan igen och kikar hur det ser ut. First column, second column, third column. Jättebra. Precis på det sättet det vill jag ha. Nu vill jag ju inte ha texten first column. Jag vill ju ha en Card där istället. Så i dokumentationen. nu går in under Components. Vad finns det där? Jajamensan. Här finns det Card. Jag kan då se hur Card ser ut och hur Card funkar. Och eh, det här ser jättefint ut. Så vi kan väl helt sonika bara ta och eh, kopiera koden till en av dessa cards. Och istället för ordet first column så klistrar vi in det där. Jättebra. Second column klistrar in den också. Och third column klistrar in den där. Spara det hela och hoppar tillbaka till vår sida och tittar hur det ser ut. Strålande. Dock så vill jag kanske inte ha den här gråa. Jag vill ha lite katter där istället så vi tar väl och hoppar in i koden och eh, nu ska vi se vad har vi i våran. Här har vi dem. Där har vi den bilden som vi vill inte ha. Vi vill ha våran katt där istället. Så http //placekitten.com. Där vill jag ha en bild som är kanske 400-300 stor på det där sättet. Kopiera den där för den vill jag återanvända. Här har vi placeholder-bilden. Den lilla den kan väl vara som den är. Men den stora bilden vill jag använda min lilla katt på. Eller min och min, det är inte min katt faktiskt för att vara helt ärlig. Det är någon annans katt helt enkelt. Så, spara det där, hoppa till min webbsida igen och kikar. Jajamensan, här har jag fått in lite katter som jag ville ha. Okej, okej Efter det där så vill jag ju ha en sektion med text i. Hur gör vi det? Vi tar först och främst reda på var någonstans är det vi ska hoppa in. Här har vi efter kolumnerna där och det är rutan utanför där. Där har vi min container. Man får scrolla lite grann för att hitta var man ska vara någonstans. Där borde det i alla fall vara som nästa del är. Okej, vad har vi då då? Vi går till dokumentationen. Tittar på layout. Vad har vi under layout? Vi har någonting som heter section. Jättebra, det är ju en sektion jag vill ha. Eh, section ser ut att funka på det här sättet. Inga konstigheter alls. Vi tar helt enkelt och kopierar den där biten. Och klistrar in. Sparar. Hur ser det ut nu? Hoppa till min webbsida. En reload. Och eh, där har vi den. Section. Och eh, texterna blev lite konstiga här. Eh, det beror sig på att eh, ordet title sätter man på huvudrubriken. Och sedan så kan vi använda ordet subtitle. Eh, jag vill inte riktigt ha det på det sättet. Jag vill ha en h 2 som ska vara en title. Och eh, jag kan väl ta en liten kortare titel. Lårem 5 får bli en bra titel på sidan. Och under där så vill jag ha p gånger 3 innehållande Lorem 120. Så jag får lite löptext på den där sidan. Sådär. Hur ser det ut nu? Här har vi rubrik och här har vi lite text. De där. Ser ju verkligen inskårade ut mellan varandra men det kan vi lösa sen. Vi gör den stora biten först och sen så kan vi gå in och göra småpillret. Okej, efter min sektion där så vill jag ha två stycken kolumner med bild och text i. Hur gör vi det? Återigen, hoppar till dokumentationen. I dokumentationen så fanns det ju kolumn och basics. Här har vi kolumner på det här sättet. Ser strålande ut. Det är ett par stycken kolumner jag vill ha. Så vi tar väl och kopierar in den där. Och klistrar in. Fyra kolumner vill jag inte ha så jag tar bort ett par stycken av dem. Sparar det där och nu har vi då first och second column. I den första kolumnen vill jag ha en bild så hur löser vi bildgrejen? Eh, hoppar till dokumentationen. Elements. Här finns massa olika element man kan använda sig av. Bland annat så finns det ett element som heter image. Och här kan vi då se hur en image ser ut och funkar. Här finns förinställda för square bilder. Ja, bilden jag vill ha den ska ju vara ganska stor. Den ska ta halva sidan ungefär. Så jag behöver den här biten fast jag kanske kan ta bort den där is 128 x 128. Så i first column, så helt sonika, så, så pastar jag in det jag hittade. Och istället för den där bilden så vill jag ha min place kitten. Jag hoppar upp och kopierar urlen till katten. Där har vi den. Min katt är inte 400-300. Jag vill ha en större bild. 600-600 till exempel. och... Jag tar bort den här klassen därför att det ska bara vara en image klass. Så, där. så hur gör vi då med texten? Ja, det har vi ju sett. Texten var inga konstigheter. Det enda jag gör är att jag skriver vanlig HTML. H2. Jag lägger på klassen title på den där. Eller vi skulle kunna ha klassen subtitle. Men vi lägger på klassen title. Lorem 5. Och sedan under där så vill jag ha ett par stycken paragrafer med Lorem Ipsum-text. Låt oss säga 80 stycken tecken. Så hur ser min sida ut nu? En Reload. Och här har vi mycket riktigt stora bilden på katten och lite text. Men rent generellt så vill jag ju ha lite mellanrum här. Hur gör vi med mellanrummet? Återigen vi går tillbaka till dokumentationen. I dokumentationen så finns det lite helperklasser här nere. Om jag trycker på Helper och Spacing så ser jag här att Bulma använder sig av M för margin och P för padding. T för topp och B för bottom och så vidare. Jag kan skriva till exempel MT och sen siffra för att få en viss margin på toppen eller PB och en siffra för att få padding på botten. Inga konstigheter så i mitt fall så vill jag då ha lite marginal ovanpå den här så det jag gör är att jag lägger på en eh, låt oss säga padding, topp och sen en siffra eh, mellan noll och eh, 3 om jag inte minns fel. Om vi tar 0 till att börja med. Ja, det där blev ju ingen padding alls. Om vi tar en högre siffra, 3 exempelvis. Ja, men sen då blev det lite mer marginal. Vilka siffror kunde vi välja på? Ända upp till 6 har vi att leka på. Så om jag lägger en PT6 på den där. Och kikar på sidan. Då ser vi då att vi har fått ännu mera mellanrum. 6 var lite att ta i så kanske 4 på den där. Vidare så kan vi då gå igenom den här och se att hela sektionen där vi har katten och det där. Den vill jag ha lite mer Padding Top 6 på så jag får lite mer spacing på den där. Eh, vad har vi ovanpå där? Vi har min meny under navigationsmenyn. Var har vi i någonstans? Nav har vi där. Där kan vi lägga på lite. Till exempel Padding bottom 5 för att få lite padding på botten. Efter där så har vi... Ja, det ser ganska bra ut tycker jag. Sparar det där, hoppar till sidan och reloadar. Och här ser vi mycket riktigt att vi har fått lite padding här uppe. Vi har fått padding här. Eh, här skulle vi behöva lite padding. Här har vi padding. Så mellan textstycken här så vill vi ha lite padding också. Eh, antingen så skulle vi kunna lägga padding på toppen eller padding på botten. Vi kan väl säga att eh, vi vill använda oss av lite padding botten och två. Borde räcka ganska bra. Så vi lägger på den där också. Så, reloada sidan. Och mycket riktigt nu har vi lite padding på botten där också. Så på det där sättet så kan vi då jobba oss fram till att få Bulma och fungera på det sättet som vi hade tänkt oss. Bulma är lite grann utav det nya svarta vad det gäller ramverk och Bulma är ett härligt ramverk att arbeta med. Personligen är det en liten favorit mycket på grund av att jag gillar verkligen dokumentationen. Och det är någonting som du kommer att märka också. Att dokumentationen är så avgörande verkligen för vad man tycker om ett ramverk och hur ramverket är att jobba med. Skulle det vara så att det är saker och ting med ramverket som du inte är helt är nöjd med. Kanske är det en färgskala som du vill ha annorlunda och så vidare. Då kan du alltid ändra det där antingen i vanlig ordning genom att ändra i SAS-filer och kompilera om eller som man oftast brukar göra. Du tar helt sonika och eh, Hoppar in i din fil och på raden under där du har länkat in ramverkets stilmall så länkar du in din egna stilmall, gör en CSS-fil och skriver dina förändringar till det hela i den CSS-filen istället. Det här var i alla fall en kort liten doppa foten i hur man jobbar med bulma. Jag har en video som jag hittat på YouTube under här och i den videon så kan du se ett lite mer komplett exempel på hur man kan arbeta med bulma. Kul att inte höra min röst för ovanlighetens skull kanske. där. Eh, ha det så bra om du väljer ramverket Bulma. Det är ett härligt ramverk, men det sa jag inte för jag är opartisk. Så, har det gått på dig. Hej då!